det mer eller mindre? Ja, det kanske var det. Hej, hej, hej. Jag har ingen monitor, men det kanske ska vara så. Ni hör mig där ute, va? Ja, vad skönt. Ja, men nu hör jag mig själv också. Jag ska inte säga att jag kommer till åren, men jag tappar hörseln i alla fall. Tappar lite extra. För er som precis har kommit hit, jag heter Stig Kopparn Larsson och kommer från Leksand i Dalarna. Det är väldigt roligt att vara här. Jag tog värre med mig faktiskt. Jag ska fortsätta med en låt som heter En kosmonauts testamente. Och det fanns en tid då vår enda satellit men var gjord av damm och sten, visste inget om mitt liv. Men jag tog mig ända hit, en lagom tyngd jag struntat i. Och den kan aldrig få mig att vända om. Så jag seglar ensam. Hade gärna sett att du var med. Men jag led aldrig, för härifrån såg man lyran och Orion. Jag kunde fånga dem med hår och jag var ingenting svår. Och jag läste dina brev och vad du skrev värme. Men ändå, min kurs var redan given. Det fanns ingenstans att gå. Jag hade sagt mina hejdå. Jag såg en lampa nånten på planeten blå. Och jag fick se hur London vaknar. Jag fick se andarna blödbrunkna i snö. Jag fick se hur litet Luxemburg är om man jämför med Winnipegsjön. Och jag fick se mitt hjärta dansa både in och ur min dröm. Och jag fick kyssa en flicka och se henne gå. Jag fick se skillnad på sanning och lön. Och det är mer än man kan önska. Det fanns ingenstans att gå. Jag hade sagt mina hejdå. Jag såg en lampa någonstans på planeten blå. Thank you.